Ja se jotenkin till exempel inte. Jag vet, hur vanligt var det att man sa nigger i såna filmer på 80-talet? Det förekom ännu, men det var ändå sådär, det hade redan i flera år varit sådär att det var inte okej att säga det, men det förekom ännu då. Det förekom då ännu mycket vanligare än vad det nu skulle göra. Att nu för tiden har... Helt alls, det ser man ju inte. Alltså, det har liksom i princip så gott som helt försvunnit ur filmen efter det. Jag tänkte just bara att alltså, i poliskarrenfilmen så de har ju nog namn på de här. Ja. Mörkhyade människorna, det är ju Spade och Darkie och Jigaboo och allt sådana. Jo, men det är ändå sådär... De säger aldrig nigger. Nej, och det tror jag att det är helt smart. Jo, det är inte bra, för skulle man få med den då skulle det... Alltså, där är just det där som att amerikanerna har ju det här sitt jättekonstiga system för att hur de ger åldersgräns och sånt, men våld är okej. Våld är det som är mest okej att visa för en lågålder. Alltså det är förvånansvärt råa saker som kan sättas i en film och den kan fortfarande PG-13. Sen svordomar är värre. Svordomar är betydligt värre. Och där är ju så att olika grader liksom av svordomar. I den här första polisfilmen, de använder mest ganska milda svordomar. Egentligen genom alla filmerna för det mesta milda förutom där de säger what the fuck i den här filmen. What the fuck? Och det, jag måste ha det helt punkterat vad de gör, för jag hade missat det. Det är sånt sådär, oh crap, de sa det! Jo. Men sen har vi ju såklart det som är det absolut värsta som amerikanerna liksom blir riktigt skitskraj och skitarga för om det förekommer i en film, ett spel eller annat. Bröst. Det är liksom sådär som att... Oh, the humanity! I can see her nipple! Det är sådär som att... På vilket sätt är det värre än svordomar och horribelt våld? Men... De hade det jättebra när du visade tid på dig, den här South Park-filmen. Säg till dem, vi hamnade säkert att vi måste ha varit jo. Att de började kriga med Kanada i den filmen för att Kanada gjorde den där filmen som var jättebra. Så deras försvarsminister, hon har ett sådär pep-talk till trupperna just innan de ska invadera Kanada, så sa hon att våld och allt är okej, bara inte någon svär. Ja, det är i princip det hon säger. Och det är ju det som visar hur bra... Liksom, det visar bra hur idiotiskt det är det här systemet de har med åldersgränser och sånt. På samma sätt som vi konstaterar här hur vanvettigt det är att allting animerat får åldersgräns, att det är för barn. Jo. Men sen när den blir uppenbart skrämmande för barn, vid det skedet börjar man fråga att vem är tönten som satt 7 års åldersgräns på den här filmen? Känns! Så att åldersgränser, det är ganska konstigt hur de planerar de här också så att, men... där gick vi lite bortom. I'm getting drunk with all the